Hej! Något av det allra bästa jag vet, det är att få dela med mig av fantastiska verktyg som man kan använda sig av för att på olika sätt må ännu bättre. Verktyg som gör att vi inte behöver besväras lika mycket av, ska vi kalla det för negativa tankar då, men tankelopar som vi inte mår bra av. Laddade, triggade, sårade känslor som ligger och vibrerar i vårt sinne som gör att vi faktiskt inte så himla lätt bara kan välja tankar. Vi kan välja tankar. Alla brukar vara överens om att det är fullt möjligt, men det är inte alltid lika lätt. Ibland drar det igång det här, man börjar tänka på det här som hände då, den där gången eller de där gångerna. Och så kommer de tankarna och så fastnar vi i den loopen och kan inte bara välja positiva perspektiv. Eller att det är någonting som gnager, vi går och tänker på någonting som har varit och så åker vi tillbaka i det där om igen. Och känslorna tar över handen. Vi kanske oroa oss över saker som händer i världen. Eller oroa oss för vilka konsekvenser det skulle kunna få. Och till slut fastnar vi i det där och så åker vi neråt i en spiral som vi faktiskt inte mår bra av. Ni vet vid det här laget att jag är inte en person som konstant förespråkar positivt tänkande och tummen upp i alla lägen. Men tankar är skapande och kan vi skapa fred och frid med de här laddade känslorna så kan vi ju ännu lättare börja välja det vi mår bra av, eller hur? Och jag älskar ju verkligen att få dela med mig av fantastiska verktyg och ett av de allra vassaste, de mest kraftfulla som jag har, som jag använder själv flera gånger i veckan, som jag använt i flera år, som jag lär ut och berättar för andra och hjälper andra med genom det här verktyget, det är grunden skulle man kunna säga, det är FEFT, Faster EFT. Och det här är inte EFT, för er som känner till EFT. Många förväxlar och tror att det är EFT vi jobbar med, Emotional Freedom Teknik. Men EFT, den ingår i det jag brukar kalla för intuitiv 5D tapping. För mig har det varit så här att när jag jobbar med EFT så har ju det hjälpt mig jättemycket. För första åren jobbar jag ju med att hjälpa mig själv. Innan jag tänkte att jag ska berätta för andra om den här knasiga knackningstapping-tekniken också. Så. Men jag fick jobba lite grann på självbilden där ett tag först. För att våga komma ut med något så knasigt. Men sen kom det här FEFT, Faster EFT, in i bilden för några år sedan. Och då märkte jag att shit, alltså det här, för mig funkar det här ännu bättre. Och jag har ju gjort en video sedan tidigare, jag vet inte, något år sedan kanske, som heter Så kan du knacka FEFT. Och där beskriver jag ännu mer hur man gör de här stegen med sig själv. Om man vill coacha sig själv att faktiskt skapa fred och frid i sinnet, neutralisera det här laddade programmet eller de laddade programmen som ligger där. För att sen lättare kunna välja ett positivt fokus. Så kika på den videon. Jag kan länka upp den här under också. Okej, vart hade jag tråden? Ja, FEFT ligger som bas när jag hjälper människor. Och även då när vi berättar om det här i kurser. Just nu har vi lagt FEFT, intuitiv 5D tapping, som 2 dagars kurs. Vi gjorde det vid ett tillfälle här. Vi känner ju många gånger att vi behöver mer tid så att vi verkligen får prata, vi får prova och vi får öva. Så vi la den som 2 dagars kurs och riktade den till mycket också till människor som vill kunna hjälpa andra. Och då kan det vara att man är kanske själv healer eller terapeut eller på något sätt hjälper andra människor. Eller att man vill kunna hjälpa sina medmänniskor. Sin familj kanske, att komma
och skapa fred och frid i sinnet. Ja, men ja, jag tänkte, varför skulle jag göra videon? Jag vill berätta lite grann om skillnaderna. Och sen vill jag liksom pusha för att gå in och kika på den här videon och se om du kan hjälpa dig själv. För om jag stannar vid det så kan du ju starta om den videon och liksom komma ganska långt bara så att säga med basen i EFT som jag visar i den videon. Och det är inte så bara. För antingen så klingar problemet av och det blir lugnare. Eller så lyckas du faktiskt nolla det så att det inte behöver komma tillbaka. När vi går vidare till det som jag då kallar för intuitiv 5D-tapping. För det är en del som frågar mig, men vad är det för skillnad mellan den här tappingen och EFT och allt? EFT, det är klassiska, ska vi säga så, emotional freedom-teknik. Knackningar, man känner känslan och ja, neutraliserar, lossar blockeringar. Eller hur man nu vill förklara det. FEFT, då handlar det om att egentligen ladda ur de här synapserna som triggar igång fight or flight responsen så att det blir lugn och ro, och som jag sagt nu flera gånger, så att det inte behöver triggas igång utan du kan faktiskt börja välja hur du vill tänka, känna, fokusera. Den intuitiva 5D-tappingen, det hör ni, det bygger mycket på intuition. Jag är ju även energihealer och jobbar bara med rent energiarbete och vägledning. Och där har ju jag liksom i mitt jobb med mig själv fördjupat kontakten och kopplingen till mitt högre jag och guider och så vidare. Så när du vågar släppa sargen, om du liksom, du har kanske lite koll på hur EFT-knackningar funkar, du tittar och lär dig hur det här FEFT verkar gå till. Sen så när du använder då den här FEFT:en, då kommer du kunna känna, du går på din inbyggda känslomätare, den har vi ju pratat mycket om här på kanalen. Den inbyggda känslomätaren kommer att signalera om, ja, gå dit, det känns rätt, ställ den frågan eller ta det ett steg längre eller bryt och gör så här. För det handlar då väldigt mycket om att följa sin intuition, känsla eller den rena vägledningen som man får. Så den är ju lite klurig att lära ut så här kort med en video. Men med det kan jag säga, det som är mycket det jag ska förmedla till människor, det är att lita på sig själv och följa sin intuition. För när vi går kurser också så får vi många gånger lära oss att så här ska det gå till. Så jobbar du med den här metoden och så jobbar du med den här. Men kanske känner du att nej, men om jag tar lite från den här och lite från den här och sen skulle jag vilja göra så här och jag vet inte var det kommer ifrån. Så är det förmodligen menat att du ska ta fram just det sättet att jobba på. Så jobba vidare med intuitionen och att lita på dig själv och följ det som du vet där innerst inne känns rätt för dig. Jag vet inte om något blev så himla mycket tydligare. Ska vi göra så här ändå? Okej, videon får bli lite lång då. Vi testar FEFT tillsammans här och nu. Jag tänker guida dig i, det vet jag ju inte nu, vi får se vad intuitionen säger. Men min plan just nu, den är att du ska få bli guidad i 3 rundor med FEFT. Sen får vi se om det blev någonting annat när vi är klara. Men det du gör då, om du vill hänga med på det här och testa, det är att du just nu plockar fram och tänker på ett problem som du vill släppa taget om. Ja, och just nu får vi kalla det för problem. Det är någonting som känslomässigt känns tungt. Eller du kanske tänker på något minne som gör att gud, det där bara kommer tillbaka. Eller du kanske har någon oro inför någonting. Det kan faktiskt handla om att det känns rent fysiskt i kroppen. För i min värld så hänger tanke, känsla och fysisk kropp ihop. Så du kanske vill släppa taget om någon verk. Du kan ju testa i alla fall. Okej, så varsågod, plocka någonting här och nu som du skulle om möjligt vilja släppa taget om lite grann eller helt och hållet.
Då ställer jag en fråga till dig nu. Hur vet du att du har det här problemet? Det är nämligen steg nummer ett i den här processen. Hur vet du att du har problemet? Är det att det känns i magen? Eller i vaden? Eller du tänker på den där gången när det hände? Eller... Här finns ingen rätt och fel. Svara på frågan. Hur vet du att du har problemet? Så, du får bara kort om tid på det. Och nu kommer det gå ganska fort. Nu vill jag att du knackar med kanske ett eller två fingrar. Här, precis vid ögonbrynet. Höger eller vänster sida spelar ingen roll. Och så säger du nu, samtidigt som du känner knackningen, säg bara jag släpper taget. Knacka på utsidan ögat. Säg jag släpper taget. Knacka lätt under ögat. Jag släpper taget. På benet här. Mjukt och skönt bara. Så. Och knacka på nyckelbenspunkten. Det vill säga under nyckelbenet på det mjuka här. Knacka lite lätt här. Du kan inte knacka mot micken riktigt. Men du kan knacka fram och tillbaka. Rakt över bröstkorgen. Säg jag släpper taget. Gå in under armen. Det här är en härlig punkt att knacka på. Typ vid BH-bandet brukar jag beskriva. Jag släpper taget. Ja, ni killar vet också. Så, nu har vi gjort del två. När vi känner knackningen och säger jag släpper taget. Nu ska vi ta runt handleden. Byt fokus helt och hållet. Ett mjukt grepp runt handleden. Och så tar vi ett djupt, skönt andetag. Andas in. Håll kvar runt handleden. Andas ut sakta. Släpp ner axlarna. Och så säger du lugn och trygg. Rikta ditt fokus till en härlig plats där du brukar må riktigt bra. Kanske när du är på din promenad i skogen eller simmar i sjön eller tar en varm härlig dusch. Något som du brukar må bra av. Nu vill jag att du släpper handleden och direkt så går vi tillbaka där vi började. Problemet som du nu vill skapa frid med i ditt sinne. Det handlar inte om att knacka bort någonting utan vi ska titta på det och säga tack för det som varit. Så det här problemet, hur vet du att du har problemet just nu? Känns det väldigt starkt just nu? Eller kan du tänka på något tillfälle för en tid sedan när du upplevde att det här var speciellt jobbigt för dig? Så antingen bara känner du hur det känns just nu. Eller tänker på något tidigare tillfälle när du kände att det här var jobbigt. Du får ingen mer betänketid. Vi knackar en gång till på samma sida eller så väljer du den andra. Jag vill att du känner fingertoppen mot pannan och säger jag släpper taget. Jag släpper taget, gå till utsidan. Jag släpper taget. Jag släpper taget. Under armen jag släpper taget och redan här nu känner jag att det är mest gynnsamt för majoriteten av er att gå och knacka här uppe på handen i gropen här mellan benet på lill och ringfinger i den gropen. Och nu ska vi faktiskt göra en knasigare tillsammans än att knacka på kroppen. Vi ska göra en cirkel med ögonen. Så du så här, titta ett helt varv som att du snurrar klockan framlänges eller baklänges. Och när du har gjort det så snurrar du åt andra hållet igen. Härligt. Nu, lugn och ro. Håll runt handleden och så ska du få ta det djupa andetaget igen. Andas in. Och bara andas ut. Släpp ner axlarna. Slappna av och säg lugn och trygg. Och tänk på en sån härlig stund. Kanske få mjuk massage på axlarna. Eller tänk på att du glider ner i badkaret kanske. Det gillar jag. Yes. Släpp handleden. Titta upp. Tredje varvet. Det här problemet som du ville släppa taget om. Hur vet du att det är ett problem just nu? Är det en tanke som kommer till dig? En känsla? Ett minne?
det finns kvar. Hur vet du det? Nu knackar vi ett varv och nu tycker jag att vi tar båda händerna, om du tycker att det känns okej. Säg jag släpper taget. Utsidan, jag släpper taget. Häng med, det går fort, och sätt händerna i kors om du också knackar med två händer. Jag släpper taget. Jag släpper taget. Jag släpper taget. Håll runt handleden. Ta det lugna, djupa andetaget. Andas in. Och bara andas ut. Och så säger vi lugn och trygg. Tänk på något härligt. Doften av din favoritblomma kanske. Härligt. Släpp taget om handleden. Och vi är nu framme i den här provrundan tillsammans. Skanna av lite grann. Har det klingat av? Det vi inte gjorde nu, som man skulle kunna göra, det är att skatta sig själv på en skala 0-10, hur starkt problemet är. För då kan man få ett hum om ifall att det har sjunkit på den här skalan. För någon så kan det vara så att det har släppt helt. Någon har märkt att det minskat. Någon kanske inte har märkt så mycket, vad vet jag. Om det här känns som en intressant metod, så rulla vidare med dig själv. Och kommer du inte riktigt ihåg de här tre stegen som jag guidade i nu, för nu gjorde vi ju lite intuitiva avstickare också, så rekommenderar jag att kika på videon. Hoppas jag säger rätt nu. Så kan du knacka FEFT. För i den kan du följa min guidning några varv till och se om det är så att det finns kvar, om du kan neutralisera det ännu mer. Och känner du nu att det har släppt en aning, då tar du med dig från den här stunden att från och med nu välja den tanke som känns allra bäst att tänka på för dig just i detta nu. Och så gör du det om och om och om igen. Vi är framme i mål med den här videon för idag. Kommentera om du vill och dela om du tycker det känns värt att dela. Prenumerera, för vi kommer med mycket mer videos såklart. Och så ses vi snart igen. Puss, hej!